Idag är det många. Kära pratenvänner, Kiviksbor, sommarboende, tillresande. Jag har inte glömt någon, va? Vi samlas ju här idag tack vare den mytomspunne och folkkära Fritjof. Vi har valt att dela ut detta mycket prestigefyllda författarpris här i backen nedanför Piratens hus där han bodde under sina sista delen av sitt liv. Eller senare delen av sitt liv, får vi kanske säga. Jag var ju själv inte med då när han gick här eftersom jag hade inte förmånen att bo i den här trakten vid det tillfället. Men jag tror att vi alla kan tänka oss hur det såg ut när han travade ner i sin badrock med sin cigarell på väg ner till havet. Antingen för att titta på vad fiskarna drog upp ikväll eller idag. Men jag har faktiskt hört att det han gjorde var egentligen att han badade. Och han badade näck. Sen låg han och lägade sig på stranden och soltorkade endast iklädd en färggrann snusnäsduk. Vad han har den vet jag inte, men den är nu där i fickan någonstans. Det är så att det är många namnkunniga både författare och artister som har mottagit Piratenpriset under de senaste, eller under de 23 år som det har delats ut. Sparbanken Syd, som grundades 1827, har varit med i några år. Vi har haft förmånen att vara huvudsponsor till priset sedan 2004. Det är vi oerhört stolta över. Vi är oerhört glada över att Fritjof valde att bosätta sig här i Kivik, i vår region. Vi har ju då sedan de här åren som vi har haft möjlighet att vara huvudsponsor haft ett jättebra samarbete med Piratensällskapet som vi är väldigt glada över. Och för det ger oss tillsammans med Piratensällskapet och priset en möjlighet att lyfta fram den här regionen som och fortsätta att värna om det skånska kulturarvet som vi har fått här genom Piraten. Nu är det så, Katarina. Nu är det dags. Katarina, det är med glädje som vi vill överräcka dig priset i form av den här lilla symboliska checken. 2011 års Piratenpris. Får jag låna din rygg?